välkommen till Bubbel och vin. Välkomna! Tillbaka i Sverige. Ja, du i varje fall. Ja, jag i alla fall. Jag var det hela tiden. Ja. Jag hade en fantastisk vecka förra veckan och jag visade inte så mycket mina viner som jag köpte. Så jag tänkte jag skulle bara presentera lite grann om viner i Chablis. Ja, och det här är ju bara några av dem. Många flaskor här. Det var rätt trångt i bilen när ni klev ut när ni kom hem. Ja, vi var fyra stycken och vi hade väldigt mycket vin med oss. Ja, men det måste man, det är därför man åker dit bland annat. Ja, men precis. Mm. Men vi tänkte prova ett vin och då har jag köpt mitt favoritvin i en liten petitflaska, en sån här miniflaska. Och det tänkte jag att vi skulle prova idag. Mm. Sen tänkte jag berätta lite om lite granola vinresa tänkte jag. Lite mer pratande, förra veckan pratade jag inte så mycket för att jag var lite genant där jag står och pratar. Jag är inte så van att stå ensam med en kamera och prata. Jag är inte riktigt, när jag har dig med mig så går det bättre. Ja, undrar varför. Tryggheten i mitt liv kanske? Ja, kanske det. Ja. Det lät ju bra. Ja. I alla fall när vi var i Chablis för några år sedan. Ja, det är nästan 10 år sedan faktiskt, men ungefär. Ja. Mm. Då köpte vi, då var vi in på vingården. Regnar, ja precis. Det är lite svårt att säga vi sa med vingårdarna, men på ett ungefär. Ja. Och då köpte jag den här flaskan. Jag tyckte den var grymt vacker så att jag sparade den och har ljus i den. Mm. Jag köpte likadan den här gången. Men då hade de även mellan och liten. Så då tog jag den varje, så vi tänkte smaka den lilla. Tyvärr är det så att den finns inte på bolaget. Nej. Men det går ju alltid att göra en privat import. Men det är ju samma viner. Det är inte det här liksom petit Chablis. Nej. Utan det här är bara petit. Det är för att flaskan är liten. De bästa områdena i Chablis, det är Grand Cru-områdena. De ligger som, det är 7 fält som ligger i en sluttning, rätt läge ner mot byn. Det ligger alldeles precis nere vid byn. Vi hade bara en väg emellan oss där vi bodde nu. Alltså jag visade en bild förra veckan. Där ligger de här områdena och det är 7 stycken. Olika namn har de. Nu kan jag inte alla namn. Det står på några flaskorna här som vi kan titta på. Det var Premier Cru. Vi hade Grand Cru där. Den hette Les Preuces. Les Preuces. Låter nästan lite tysk. Ja, precis. Ja. Men de här byarna, eller de här fälten då, de har ju alltså bäst läge för att de ligger ner mot dalgången. De har mest kontakt och möjlighet att nå ner till det här mineralen, Kemmerichjorden som finns där nere. Som den är väldigt omtalad. Ja, och den är väldigt, vi fick se den och den är väldigt så här, hur ska jag säga, tar man en vanlig sten och knackar på den så går det sönder, så kan man se snäckskal och sånt där, för det här är ju gammal havsbotten. Mm. Lite levigt fast torkat va? Torkad lera, ja. Den doftar väldigt, ska säga, den doftar väldigt gott. Man förstår att den ger karaktär åt vinet. Ja, och då är det, Grand Cru är ju alltså bästa där den mesta av den här jorden finns. Mm. Premier Cru ligger lite grann utanför på lite, nästan lika bra område, men inte riktigt lika bra. De har lite mindre kontakt men ändå hyfsad kontakt fortfarande med det här Kimmerichjorden som ligger ganska långt ner. Det som heter Chablis, det är fältena, de platta fältena som ligger runt om utanför byn, eller runt om inne i byn också. Mm. Men det är lite platta området. Och Petit Chablis, vet du vad det är? Ingen aning. Det är toppen på kullarna. Så där har rötterna svårt att nå ner till den här Kimmerichjorden och få den här mineraliteten. Men då har jag läst mig till att bara för den skullen så är den ju inte på något sätt dålig, utan det är ju liksom bra, bättre, bäst skulle man kunna säga. Ja, men så kan man säga. Ja, bra, bättre, bäst och skitbra. Och ännu bättre. Och ännu bättre. Sen är det ju givetvis som allting annat att det är smaken är som baken delar. Ja, den är delad. Men det är svårt att inte tycka om Chablis. Ja, älskar Chablis varenda dag. Den är väldigt, väldigt lätt och den passar ju till ganska mycket också. Ja. Och då tar jag heller upp här. Du häller upp lite så här, berätta lite under tiden. Vi besökte då den här Rignard som är en av de äldre vingårdarna. Tyvärr så finns inte familjen Rignard kvar i den längre, utan sen ett antal år tillbaka så är det en annan vinmakare. Vi sprang på den här vinmakaren där nere. Jag pratade inte med honom, vi försökte få prata med honom men vi fick inte göra det. Han är inne i en väldigt hård skördetid också. Det var skördetid, men han kom springande förbi när vi hade provning. Och då sa de, där var vinmakaren. Och han såg inte ut som någon sån här slipssnubbe i alla fall. Han var smutsigt klädd och bonde, alla grande. Mm. Eller smutsig var han kanske inte heller, men han hade varit... Han hade fullt upp och hade varit ute ibland. Medan vi var där så kom de in med traktor på traktor och tömde in druvor. Mm.
Och känner du doften? Mm, precis. Och då är det här en chablis som då är bättre. Ja. Inte bra. Nej, den är väl bättre. Ja. Den är bättre. Ja, precis. Mm. Den är bättre. Otroligt. Frisk. Ja. Signifikativ för hur en chablis doftar. Ja. Men det är mycket citrus. Mm. Jag skulle säga mineraler också. Och mineraler också. Men lite frisk citrussmak eller ja. Doft också. Men det förstår man ju nu, för nu har vi varit prova massa olika. För då har man jättemycket olika smaker. Ja. Men ska vi smaka på det här medan vi pratar vidare? Ja, vi gör det. Kan vi ta en slurk sen mellan vi pratar? Mm. Jättebra. Den här är ju rumstempererad, men det är nästan så att det inte gör någonting. Nej. Nu när vi drack den här, visst var de lite kylda, men det var inte jätte... Det är lätt att tro att de ska liksom ner där mot 10-12 grader, men jag skulle nog säga att ganska strax under rumstemperatur. Ja, sen kan det man ju... absolut inget. Man kan ju ta fram den lite kyld och sen låta den bli varm i glaset. Men när vi var i Chablis då hade vi 30 grader ute. Så att vinen var de var väldigt snabbt varma i glasen. Mm. Mm. Men då ska jag berätta om två andra producenter som är väldigt stora. Det finns ju då William Fevre. Den är väl ganska vanlig? Den är vanlig. Mm. Det finns ju massa olika. De flesta finns på försäkta bolaget. Ja, och då kan man då köpa allt ifrån Petit Chablis, Chablis, Premier Cru och Grand Cru. Grand Cru. Ja. Och vad var det du sa att den här ligger på Systembolaget? Ja, fast det var inte den. Det var den som var 2020. Den ja, det här är 2016. Den här lite äldre. Så kanske till och med lite mer om man skulle få ta ja, den. Jag lyxade till och köpte en sån flaska, men det var för att jag som vinar och den låg på 850 spänn ungefär. Mm. Där nere? Nej, här uppe ja, på Systembolaget. Precis, ja. Jag vet inte vad jag köpte där, men de var lite billigare där, ja. Men inte jättemycket. Men då har du betalat för resan istället. Ja, så är det. Precis. Och då är det så här, på flaskan då så står det så här, om man tar en sån här flaska, vi tar Grand Cru-flaskan, kan vi ta. Det kommer där. På den då kan man utläsa att det är en Grand Cru då, den är från 2016. Och sen står det Les Proces som någonting. Och det är då den här odlingen som finns, en av de här 7 fältena som ligger på den här slätten som är de bästa. Och då är den är skördad där. Då vet man det när det står så på den. Och det är deras, alltså William Fevre kommer alltid därifrån. Alltså deras Grand Cru. Ja, eller? Deras Grand Cru, ja. Men då kan det vara så att på de här Grand Cru, det som heter Les Proces, det behöver inte bara vara William Fevre som plockar på just det här fältet. Det kan vara flera. För då hade de pinnar och så var det liksom, där var det blåa märkningar och där var det röda märkningar. Och då så, ja, då kunde man se vilken som ägare var därifrån. Nu gissar jag att man inte säger som vi sa, eftersom det är i Frankrike. Det är Frankrike, ja. Och sen är en annan bra producent, en väldigt stor som finns i Sverige, det är Brocard. Julien Brocard. Ja, ja. Men Jean-Marc Brocard är ju originalet. Mm. Och det är ju pappa då i familjen. Mm. Men sonen Julien har tagit över och börjat också producera. Han gör väldigt mycket ekologiska viner och jobbar väldigt mycket för det. Och vi fick testa både Jean-Marc och den här Julien. Och Jean-Marc, han hade mycket, mycket mer chablisliknande viner. Julien hade väldigt speciella smaker men väldigt, väldigt goda viner. Mm. Så det kan jag också. Ja. Och sen bara en kortis då, på vägen hem så kunde ni inte frångå att svänga. Ni tänkte åka till Champagne, men där var det fullt upp. Ja, vi försökte få köpa en flaska champagne. Inte ens det fick vi, nej. Men vi var dit i Champagne 2 gånger till en by som heter Avani. Och vi hade bokat, så vi skulle bo på något ställe som heter Treplay. Men det gick inte? Ja, vi fick bo där, men då fanns det inte ens en restaurang i den här lilla byn, för det är ganska små byar. Man fattar ju inte att de här jättesmå byarna kan vara så kända i hela världen i sina viner. Mm. Det är ju väldigt små byar och väldigt små gårdar. Men det var en producent vi pratade med där, alltså, som kan vi inte få köpa en flaska bara. Jag har ingenting att sälja. Nej. Jag har ingenting att sälja, sa han. Man hade följt upp med skörden. Nej, man hade ingenting att sälja. Han såg så slut. Han såg okay. slut. Mm. Ja. Jag kan, alltså, utan då bar du iväg till Mosel istället. Och Mosel är ju väldigt vacker. Fantastiskt dal. Ja. Fantastisk resa genom Moseldalen. Ja. Det har jag gjort några gånger. Ja, och man kan göra hur många gånger som helst. Ja, och vi körde ju inte in i början utan vi körde in lite längre in i Mosel. Så vi en liten by som heter Sell. Vi började i Bjelkassel. Ja.
Och vi tänkte stanna lite och ta en paus där, men då var det tivoli och grejer, så att då fortsatte vi vidare till en by som heter Säll. Och där sov vi över då, och då var vi på hotellet och i källaren så hade de liksom vinförsäljning. Ja, det är ganska vanligt. Ja. Och sen avslutade ni i byn bortanför som heter Kochen. Kochen, ja. Ja, och tog bilder. Den är lite större, va? Ja, det är en liten ministad kan man säga. Mm. Den, men jättefin. Ja, väldigt, väldigt, fin. Väldigt harmonisk. Gammal stil, men väldigt liksom, ja, härligt. Ja. Men sen kan jag berätta en rolig sak till när vi var i Chablis. Vi satt där ikväll på en restaurang och käkade, och så skulle vi gå hem och sätta oss och spela kort. Så kom jag på, fast jag har inte köpt något vin till ikväll. Och så här, men vi frågade om vi får köpa på restaurangen. Då tog inte på fan att vi fick köpa med oss en flaska. Ja, trevligt. Riktigt bra vin. På restaurangen. På restaurangen. Ja. Och de hade ju jättebra vin. Det skulle vara i Sverige. Ja, det skulle vara i Sverige. Nej. Men det var jättekul. Vi fick med oss våra flaska och gick promenera ut där med flaskan under armen. Och spelade kort. Och spelade kort. Och drack Chablis. Ja. Men vi nöjer oss sådär med den Chablis. Nu får vi avsluta Chablis för den här gången, för andra gången. Ja, och så får vi se vad det blir nästa gång. Och sommar och allt. Ja, usch, tittar vi inomhus. Och sen har ni inte tittat på förra veckans, det var inte jättemycket om vin och vinprovning, utan det var väldigt mycket fina bilder och filmer som vi tog. Titta gärna in på den. Det var lite svårt att redigera för att jag gjorde det på telefonen i bilen på vägen hem. Mm. Men jag gjorde mitt bästa. Ja. Men då tar vi den här och så önskar vi trevlig helg. Det gör vi. Ja. Vi ska ha en trevlig helg. Skål, trevlig helg.